välkommen till dag 14 av vår Mindfulness Challenge. Nu har det alltså gått 2 veckor av den här månaden. Bra jobbat ni som har gjort det här. Oavsett om ni har gjort det varje dag eller om ni har haft lite pauser, så tycker jag att det är, alltså det här är din 14:e meditation. Så klappa dig själv på axeln verkligen. Idag ska vi göra en lugn övning. Vi får se hur lång den blir. Jag har inte riktigt bestämt. Det var någon som frågade mig om jag har övningarna nedskrivna som manualer, eller om jag, hur jag gör helt enkelt. Och vissa övningar när man har gått sin utbildning till mindfulnessinstruktör, så som jag har gjort hos Mindfulness Center, så får man vissa manualer. Och där ingår några övningar. Men om jag bara skulle göra, jag tror att jag har kanske 3 eller 4 övningar på papper. Skulle jag bara göra dem, så skulle det bli ganska ensidiga meditationer här på kanalen. Så att ofta så utgår jag från dem och hittar på själv helt enkelt. Vad jag tycker har funkat för mig och så. Det är därför som det kan vara väldigt stor skillnad. Sen är det ju också så självklart att jag tar inspiration av meditationer som jag gör som leds av andra. Och försöker att inkorporera det. Det var svaret på den frågan. Men som sagt, idag så ska vi göra en lugnare övning. Så hitta din meditationsställning, så drar vi igång. Då kan du ta 3 djupa andetag och sluta dina ögon. Så vill jag att du känner din förankring med golvet. Först i fötterna. Kan du känna ditt säte och lår och rumpa mot stolen där du sitter. Kan du känna att din hållning utgår ända från dina sittben och upp till hjässan? Att du har en stolt hållning. En upprätt hållning. Men ändå inte för spänd i axlar och nacke. Känn in din position. Känn om det är något du behöver ändra eller om du sitter bra där du sitter. Nu vill jag att du riktar din uppmärksamhet på din andning och på hur den känns i din kropp just nu. Kan du känna din andning som tydligast i näsan, i bröstet eller i magen? Välj det ställe som där din andning känns mest för dig just nu. Och följ några andetag ända från början på inandning och till slutet på utandning. Helt i din egen takt.
så vill jag att du riktar din uppmärksamhet på ljuden som finns runt omkring dig just nu. Och din andning finns hela tiden med, men i bakgrunden. Uppmärksamma vilka ljud som når dina öron här och nu. Kanske hör du en klocka ticka. En bil köra förbi utanför. Kanske hör du dina egna ljud. En mage som kurrar. Ditt andetag. Bara lyssna. Notera hur gärna vi vill sätta etiketter på det vi hör. Det är helt okej. Bara låt det vara. Går det att lyssna på allt som finns omkring dig samtidigt? Går det att vidga uppmärksamheten till att gälla alla ljud som når dina öron samtidigt? Är det möjligt? Så vill jag att du riktar ditt fokus på dina känslor. Vad känner du just nu? Var sitter dina känslor just nu? Kanske känner du dem i bröstet, i magen, eller är de kanske i ditt huvud? Bara observera hur det är för dig just nu. Och dyker det inte upp någonting så är det helt okej. Då är det så. Nu vänder vi vårt fokus till våra tankar och vilka tankar som dyker upp i vårt medvetande där vi sitter här och nu. Försök att inte gå med någon tanke allt för länge, utan när du uppmärksammar att du har fastnat för en tanke så konstaterar du vad den tanken handlar om. Och med en utandning så försöker du släppa greppet om tanken och låta den passera. Släpp. Är det möjligt? Ibland när vi sitter och mediterar så här så dyker det upp starka känslor eller starka tankar som vi har svårt att släppa helt enkelt. Om det är så för dig så försök att bara bli medveten om det. Och låt det vara. Det är som det är för dig just nu.
kan du återigen rikta din uppmärksamhet på din andning och där den känns mest för dig just nu. I näsan, i bröstet eller i magen. Och så följer vi några andetag här. Från början till slut. In och ut i vår egen takt. Så kan du ta 3 andetag och öppna dina ögon när du känner dig redo. Ja, jag vet inte om ni hörde det, men min dotter grät lite i bakgrunden under övningen. Det är verkligen intressant att bli medveten om vilka ljud som slår an vad i en. Jag kände till exempel att när jag hörde hennes gråt, även om jag vet att hon är med sin pappa och att hon hade jättebra, så kände jag med en gång hur jag spände mig lite i nacken och hur jag fick en andning som var mer i bröstet och hur jag kände mig lite stressad helt enkelt. Det spännande var vad bara ett ljud kan slå an hos oss. Och så är det ju hela tiden i vår vardag. Om vi har problem med ångest eller så är det oftast saker som omedvetet slår an saker hos oss och som drar igång stress och ångest. Så se om du kan bli medveten om vilka ljud som gör vad för dig. Eller vilka situationer i övrigt så. Men det här var alltså dag 14. Ja, nu har vi snart gjort hälften. Bra jobbat. Tacka dig själv för att du tog dig den här stunden. Och om du inte redan gör det så får du jättegärna prenumerera på kanalen. Du får jättegärna gilla klippen om du tycker att de är bra. Det är hjälpsamt för mig om ni gillar de klippen som ni tycker är särskilt bra. För då får jag en liten indikation på vad ni vill se mer av. Men tack så jättemycket för idag. Hoppas vi ses snart igen. Ha det bra. Hejdå.